Ja, vad finns det att säga egentligen? Ja, mina vänner, det är en omvärldsutveckling som heter duga. Och även här hemma i ankdammen så går det inte att undvika att se att nu börjar paradoxerna att skava i linningen på de stärkta skjortorna. Det är fredag. Det är den 26 februari 2021. Och nu är det dags för fredagsmyset. Vi kommer att ta en resa runt jorden som vanligt och se hur utvecklingsriktningarnas tangenter strålar in mot en viss given punkt. Och ni är världens bästa internetpublik, och det förstår ni själva numera också. Ni förstår även varför. På gott och ont, ska vi väl tillägga. Det är inte så mycket högmod i den betraktelsen, ska vi väl säga. Och det är dessutom en synd, så det ska vi väl undvika. Men som sagt, ni ska ha stort tack för att ni följer kanalen och att ni ber era vänner göra detsamma och ta del av den här typen av information, att ni stödjer oss med gåvor på Swish och Patreon och att ni fördjupar er på karlnorberg.se och naturligtvis Telegramtjänsten, där vi kommer lansera små ledtrådslekar. Och det är bra att hålla på med sånt och se hur saker och ting sitter ihop i tider som dessa. För det är det vi måste ägna oss åt och förklara för våra medmänniskor i en allt större utsträckning, eftersom de blir allt fler. Det händer mycket saker naturligtvis. Det är ju veckans understatement alla veckor. Och i Arizona, eller som vi plägar kallar det för då, BB-39 efter slagskeppet som blev kvar på botten men nu äntligen stiger upp till ytan, så det har blivit så att Arizona har tagit, så att säga, ledningen i när det gäller delstaternas rättfärdigande av valprocessen. Vilket i sig då innebär att man kommer att belysa de oegentligheter som har förevarit. Och ja, för att travestera svensk press och Svenska Dagbladet i synnerhet, så är det väl så att inte bara i Donald Trumps fantasier, om vi säger som så. Och då är vi violblyga. Så det bara räcker och blir över. Det finns precis hur mycket som helst att prata om i det här. Och som sagt, det är bra att ni följer Facebook-sidor och annat. Och vi är naturligtvis utsatta för lite så här klädsam censur, eller vad jag ska kalla det för. Det är väl inte så att internetjättarna, kanske, eller techjättarna har något sånt där, någon odelad makt längre. På så vis, för som vi har sagt från början, så är det så här att Donald Trump var näppeligen så korkad att han inte förstod vikten av att ha opinionen med sig, och att techjättarna spelar en avgörande roll i den delen numera. Och utifrån det så kan vi väl utgå ifrån att han har vidtagit mått och steg även när det gäller den delen. Det är svårt att tro att han glömde den detaljen, och någon enstaka analytiker eller strateg måste väl rimligen ha kunnat komma på att det borde vara så man skulle göra i så fall. Och ja, det får ju en var bedöma själv om man har gjort det eller inte. Det lär ju visa sig, så att säga. Men tidens tecken är omisskännliga nu. Det finns ingen egentlig möjlighet att misstolkar det här längre, och inte ens de tröttaste betaltrollen
håller fanan särskilt högt trovärdighetsmässigt. Det är bara så, alla vet vad det där är för någonting. Och det spelar ingen roll hur många identiteter de byter. Det gör ingenting. De känns igen, helt enkelt. Och ja, det är många saker som händer. Naturligtvis som är riktigt sådär, ja, anmärkningsvärda kan man ju tycka. Joe Biden som är då Amerikas genom tidernas mest populäre president. Han har ju fått flest röster av alla presidenter någonsin. Om vi då ska tolka Svenska Dagbladet till exempel som en exponent för medial lynnesart. Då kan vi väl säga så här att då är det ju märkligt då att den här oerhört populära presidenten nu officiellt är den mest impopulära presidenten i YouTubes historia. Och de tar bort möjligheten att lämna kommentarer. Ungefär som vår kära Bildberg-deltagare Annie Lööf plägade göra. När hon skulle särskåda sin egen popularitet. Det gick så där helt enkelt. Ja, som ni förstår så är det ju rätt så, ja, paradoxalt. Och det är ju, vad ska man säga, det är både sorgligt och lustigt. Det är sorglustigt fortfarande, även om det kanske är mera sorgligt att det ska behöva gå dit hän innan, så att säga, den allmänna opinionen är tillräckligt mogen för att, så att säga, ta till sig den information som innebär stora förändringar. Och som sagt, det gäller att vi här i det här landet axlar den rollen och den bördan som det innebär. Och det kommer alltså inte under några omständigheter ske inifrån bordellen på Helgeandsholmen. Det är bara så. Rosenbad är precis vad det låter som och ingenting annat. Det är ett riktigt horhus. Och ja, vad ska vi säga? Det blir vad befolkningen förtjänar. Och så har det varit. Men nu får det vara slut. Nu får det vara slut. Nu reser sig den svenska befolkningen och det märker ni själva också. Det går ju liksom inte att hålla någon trovärdighet i det här längre. Och inte ens medierna förmår. Och har dessutom fått ett trevligt koppel med, eller strypkoppel då, med taggarna inåt på sig. Och är tvungna att kommunicera information som inte länder dem till moralisk heder på minsta sätt. Och det är en riktig vattendelare i det här. Nu är det totalt öppet. Och vi ska få fler exempel på det senare i det här klippet när det blir riktigt, riktigt pinsamt för de gamla prostituerade brigaderna. Så är det. Och Joe Biden är alltså minst populär samtidigt som han är mest populär. Och det kan man ju tycka är lite möjligen motsägelsefullt. Vi har tagit upp en bild på, ja, Kajal Marcus, och han är väl på den bogen att han håller ju fast vid vad han har sagt tidigare. Men frågan är om inte det är en rätt så påtvingad, eller ett rätt så påtvingat ställningstagande. Det är knappast troligt att han är så bottenlöst korkad. Men vi ska inte, så att säga, döma på det viset. Det är onödigt. Han gör vad han gör helt enkelt. Och det är, ja, vad ska jag säga, det är väl tragiskt eller tragikomiskt eller vad man ska kalla det för, att konstatera det. Och anledningen till att han förhåller sig på det sätt han gör till verkligheten, det är ju otvivelaktigt så att det har en grund. Någonstans, det ligger en mindre fördel i, för honom alltså, att beskriva verkligheten än att beskriva de här, ja, vad ska vi säga, djupa staten
gynnande spektaklen. Vi har publicerat en bild med honom och en Magdalena Gerger, vd för Systembolaget, som ska avgå. Och hon sitter även i Investors styrelse och har en gedigen meritlista om man ser det ur den djupa statens perspektiv. Och vi kan väl ta upp det först som sist, att när det gäller då Systembolaget, så ja, hon har en, så att säga, en tidigare föregångare då som heter Anitra Sten, och det var en massa affärer på den tiden med någonting som heter Vin och Trädgård. Och det är ju inte så att moralen har ändrats så där ända in i helvete. Och det här är någonting som handlar om allt från Absolut vodka till mutaffärer av inte obetydliga proportioner. Innehållet i Absolut vodka är svenskt, kan vi säga. Ungefär som en del av läkemedelsindustrin, skulle man också kunna säga. Och alkoholpolitiken går ju som sagt ut på att folk ska dricka mindre. Kan man lägga in i den ekvationen och se om man får ihop något av de delarna. Och det är ju lite speciellt hur djupt det här sitter. Magdalena Gerger är gift. Mannen i fråga saknar inte betydelse i de här sammanhangen heller. Det är djupt i Sverige. Djupt går kärlen här i Nord. Och sanna mina ord, det är krig och politik som har fördärvat vår jord. Det som kanske inte framgick då när Evert Taube skaldade de versraderna, det var väl att det här var ju faktiskt emanerande från en och samma moraliskt förkastliga källa. Men det har det varit sedan länge, eller som kineserna säger, att i 200 år har den här finansfamiljen ägnat sig åt den här typen av verksamhet. Vi har ju valt att koncentrera oss då på de senaste 100 åren, men vi kommer naturligtvis att ta upp det här även ur det längre perspektiv, eller djupare perspektivet av den historiska betraktelsen i så mått. Och bak till exempel då vinkongressen när Sverige och Schweiz gjordes neutrala efter Napoleonkrigen. Och det är som en lång räcka händelser så här. Och det sitter ihop och det är samma intressen hela tiden. Det är inte jättesvårt. De känner varann. Det gör de. De har planerat. Det har de också. Det är alldeles, alldeles säkert. Och vi har väl en del andra sådana här detaljer. Förutom Kajal Marcus förehavanden. Och vi kan väl säga som så att herr Underlivsporslin, han har väl kanske inte sådär alldeles oändligt mycket makt i verkligheten då. Börjar ju allt fler kunna konstatera. Och han väljer ju en CIA-direktör då, eller chef för CIA, som ser Kina som det största geopolitiska testet för amerikansk underrättelsetjänst. Och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt med hänsyn taget till vad vi talade om senast när det gäller Hunter Biden och House of Sweden och kinesiska energibolag och så vidare, och som försöker köpa Rosatom och så vidare i all oändlighet där. Och de har ju faktiskt hade nycklar också till det här House of Sweden då. Och det är ju anmärkningsvärt i sig, och det undrar man ju då hur kommer det här sig. Men det blir ju faktiskt värre när man vet då att även den här CIA-direktören i sig själv har minst en del i det här. Det blir ju inte så där jättemycket snyggare av. Och ja, vad ska man kunna tolka det som då? Man skulle väl kunna tänka sig så här, att som vi har sagt återkommande, att man måste förr eller senare, och det gäller oss också i det här, alltså vi måste ställa oss frågan, vad ska vi egentligen med den här typen av verksamheter till alltså? Och om vi säger så här att samhället ska bygga på öppenhet och transparens, då blir det ju med viss automatik på så vis att den verksamhet som bygger på allt annat än just det
den har en tendens att bli korrumperad, och det är ju så att säga svårt att kontrollera det när det hela tiden göms bakom någonting som kallas sekretess. Det är ju så att säga den ultimata grogrunden för den typen av verksamhet. Och det måste man ju som samhälle vara oerhört restriktiv med att tillåta. Det måste ju stå under en helt enorm tillsyn naturligtvis. Och då blir det ju inte lika mycket sekretess längre. Men det går inte för samhället att låta det här sväva fritt på det sätt som har varit. Och framförallt då inte under, om vi säger, de senaste 100 årens teknologiska utveckling i samhället, där telekominfrastrukturen har kommit att spela den totalt dominerande rollen i det moderna kriget. Det är ju liksom, och nu sitter vi i en situation där underrättelsetjänsterna till jättestora delar kontrolleras, eller ja, hela underrättelsetjänsterna kontrolleras ju av de här globalistiska särintressena. Och de här underrättelsetjänsterna är naturligtvis beroende av de här globalistiska särintressernas telekominfrastruktur. De har liksom inget att välja på ens. Det finns inte på en karta. Och det går ju inte liksom att säga så här, nu tar vi bort de globalistiska särintressena och så kontrollerar vi telekominfrastrukturen från samhällets sida. Men det gör ju liksom inte det moraliska ställningstagandet hos underrättelsetjänstkollektivet till någonting annat. De har ju liksom inte missförstått vad det är de håller på med. Och hur ska man kunna bedöma det då? Vem är det som har gjort det här med ett uppsåt att verka för allas bästa, och vem har gjort det här med ett uppsåt att verka för enskilda vinstmaximeringsintressens bästa? Det där är någonting som man måste börja fundera på i en större omfattning i befolkningen. Man måste förstå att det här är någonting som man ska vara försiktig med och önska sig, helt enkelt. För det här förändrar sig lätt till någonting man verkligen inte vill ha in på sig. Och det är ju tragikomiskt då naturligtvis också att konstatera då att den här CIA-konstruktionen, och som vi har nämnt då, den går bak till OSS och den går bak tillbaka till bröderna Dahl och deras olika förehavanden tillsammans med då investorfamiljen då tidigt, ja, före 1930 till och med. Och då de roller som spelades i interregnumtiden, alltså mellankrigstiden, för Tysklands vidkommande då, där det var sån här kommittéväsende som hade hand om allting. Och de här två advokaterna, Dahl då, pysslade då med exploateringsrättigheter i materialrättsliga grejer också då, naturligtvis, för en advokatfirma som hette Sullivan Cromwell. Och det här utvecklade sig vidare då, och det har vi beskrivit i den här föreläsningen då. Återigen, titta på de här föreläsningarna, lägg ihop dem, så klarnar bilden betydligt. Det är viktigt, era vänner titta på föreläsningarna också. De beskriver narkotikaverksamhetens framväxt, hur olika transitkorridorer har uppstått, hur man har valt att planera det här genomförandet och övertagandet av Latinamerika då, och hur man har valt att göra transiterna upp genom den västra korridoren till Mexiko och så vidare, över Centralamerika, och den östra korridoren då via Kuba till exempel då. Och ja, massa historik kring det här har vi tagit upp på de här föreläsningarna, och det är ganska bra att känna till. Och som någon påpekade, det går ju jättebra att titta på de här gamla klippen också, så om man tar några år gamla klipp och tittar, så ska man se att vi faktiskt inte säger någonting som är som någon annorlunda alls egentligen i förhållande till vad vi sitter och säger idag. Det har bara råkat bli som vi sa att det skulle bli, alltså, men kanske ändå inte bara råkat, eftersom turen och omständigheter kommer till förberedelse, kort sagt. Och det, ja, det var känt innan vår tid på jorden faktiskt. Och här har vi också bara bra saker att säga i Sverige, och ja, läget är allvarligt i Sverige. Vi har hög smittspridning och den fortsätter att öka, säger Stefan Löfven. Det är våran statsminister. Nu ska jag inte dra några vitsar här om
eller försöka mig på, för vitsa finns bara i Göteborg egentligen. Ja, men i alla fall, vi ska vara snälla här. Och nu måste alla serveringsställen stänga vid 21.30. Ja, vad ska man säga? Ja, det är som det är, helt enkelt. Resten av världen försöker öppna upp och här försöker vi dra ihop och så vidare. Och sen lägger vi det i minnesbanken här nu. Vi gör en skåra i järnbarkarna, hård. Och så har vi det med oss. Så ska vi se att det går att trockla ihop det här till någonting som inte kan uteslutas från att bli den kommande verkligheten. Och till slut har man så många ingångsparametrar i det ekvationssystemet att man faktiskt kan utesluta allt annat. Det är lite av den här, om vi ska kalla det för induktiva metoden, det här med parallella perspektiv i sekvenserna och korstabulera så här. Då vet vi till slut, vad kommer det här ifrån? Vad är det för syfte bakom det här egentligen? Nu vet ju alla egentligen redan. Nu är det inte sådär jättespeciellt, alltså inte för svenska. Men det är ju det som är lite problemet, att vi har så att säga en induktiv tillgång, eller vad vi ska kalla det för, i den delen. Att vi vet vad det här springer ur för någonting. Vad kommer det ifrån? Vad är målsättningen för dem att hålla på med det här? Så när kineserna säger sådana här saker som att de senaste 200 åren eller ja, den senaste tidens svårigheter beror på att ett fåtal svenskar ja, på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter, då förstår ju vi liksom vad andemeningen är. Sådär. Men det är ju som det är grekiska för andra länders befolkningar till stora delar. Nu har ju de faktiskt sista veckan här, eller senaste veckan, kommit i kapp i alla fall, eller jag skulle inte säga att de har kommit i kapp, för det är ju överdriva, men de har ju i alla fall börjat röra på sig och förstå att det finns någonting mer utöver, så att säga, Amazon och ja, Google och de här techjättarna. Men de har inte riktigt kommit fram till att de här techjättarna är ju liksom beroende av den här hårdvaran i telekominfrastrukturen och den mjukvara som sitter i hårdvaran för att göra det här kompatibelt överhuvudtaget med andra grejer. Och för att få vara med och leka i den här leken så måste man betala licensavgifter då. Och på så vis så har man ju så att säga en tullstation på det sättet. Och det ser man till exempel när Huawei eller då även Samsung också, när de drar ner sina beställningsorder eller sin produktion på telefoner av den enkla anledningen att minska Ericssons licensintäkter. Sen kan man ju säga också att det kan finnas en verklighetsanpassning i den saken också, för det kan inte vara nödvändigt att vi köper nya biltelefoner varje år alltså. Det är ju faktiskt det verkar lite dumt. Helt enkelt. Några år håller faktiskt en biltelefon, även om den är gjord för att inte hålla så länge då. Men det blir ju trots allt bortom löjeväckande med den här covid-19. Men vi gör som vi har gjort från början. Vi säger vi lägger inga aspekter på den där, utan vi säger att det här är ju så att säga en kuliss då för att dölja vad som egentligen händer bakom. Och det här som egentligen händer bakom, det börjar nu yttra sig på flera olika sätt. Och det är ju naturligtvis, det måste man ha med sig i det här. Och det är, som vi har sagt då många gånger, det här med lösningarna är ju vad de är. Men som sagt, det är ju enkelt då att de här råvarukommittéerna, till exempel kommittéerna som hade hand om Tyskland efter första världskriget och fram till andra världskriget, då hade man ju någonting som hette clearinghouses, och man clearade alltså betalningsströmmarna eller råvaruströmmarna mot varandra i det här. Och med dagens teknologi och kvantdatorer så då är det ju som vad det är. Då är det bara vad det är. Helt enkelt. Och sen är ju så att säga kryptovaluta i den mening som finns idag är ju naturligtvis inte sådär jättetillrådlig, eftersom den är så att säga
Ja, den går att spekulera i på det sättet. Då blir ju inte kryptovaluta någonting som främst är till för att underlätta arbetsdelning, alltså handel med varor och tjänster, så att alla inte ska behöva göra alla saker samtidigt, utan man ska kunna dela på arbetet då. Att några gör snickrar och några skruvar i muttrar, eller några gör vad de gör, whatever. Men det måste ju säga finnas en realvärdeförädlande grund i vad folk pysslar med också, annars är det ju meningslöst. Det är ändå så att säga den realvärdeskapande eller realvärdeförädlande produkten som utgör samhällets försörjning. Och det här är någonting som folk har lite svårt att ta till sig. De vill ju gärna värna det här med att det här ska sitta i rätten till ägande. Och fast man mycket väl förstår att man kan ju inte äga mark, liksom jorden. Hur fan går det till liksom? Hur ser den rättsliga regleringen ut som med någon som helst trovärdighet gör gällande att man äger, en individ äger, en fysisk person äger det här via sitt personnummer? Hur går det här till? Det å ena sidan vill man gärna ha. Å andra sidan så har man en idé då om att det här med personnummer, och det är något mystiskt med British Maritime Law och så vidare här. Och det som vi har sagt tidigare, alltså det är lite mer komplicerat än på det viset. Alltså man måste till att börja då med kunna skilja på en juridisk person och en fysisk person. Det är två olika begrepp det här. Och sen så får man tänka på att det här är en massa avtal med, som kanske en konstitutionell grund har gjort med företag, som i sin tur kontrolleras av förvaltningsbolag eller företag som bara förvaltare, som i sin tur ägs av till exempel stiftelser. Ja, och som jag sagt tidigare, den här historien med att man påstås ha, eller Donald Trump påstås ha satt då den här Corporation of USA, men det finns liksom inga företagsformer. Alltså, är det ett kommanditbolag? Är det ett enkelt bolag? Är det aktiebolag? Är det ett handelsbolag? Vad är det för bolag egentligen? Eller är det en stiftelse det också? Eller är det en insynsskyddad i så fall? Och så vidare. Men det här som han gör i den meningen, eller i så motto ska man säga, ja, det är naturligtvis en uppmaning till att reda ut vad det här egentligen är och har för rättslig grund i förhållande till konstitutionen för 1776. Det är ju där det ligger alltså. Och vi tjatar ju om den här jagan då, HMS Ulysses, eller det var ju Ulysses Grant då, där vi 1871. Och det här kan man ju säga så här, här finns det en inte obetydlig parallellitet med att dra ut det här med historien bakom då, när vi börjar ju där vid 1900 eller 1905-7 där med rysk-japanska krigen och Schiff finansierade Takahashi som ja låg bakom det här då kan man säga, så Hirohito var med och puffa på. Och det här har ju så att säga en tidigare bana också. Och det är ju den banan som vi kommer beskriva där då, hur det här sitter ihop. Och det är ju så att säga, det är, när man har kan den eller så där, då kan man, nu ska inte vi sitta och dra den här vid det här, just vid det här fredagsmyset, för det kanske blir lite långt då, möjligen, det skulle dra över 2 minuter och det tenderar nog att bli långt det här ändå, ska ni se vad det lider. Men även om man ska försöka hålla det lite kortare just för den anledningen också, eller just av den anledningen, det är i alla fall så att det här är bara delar av samma helhet, och vi kommer fram till det också även ur andra perspektiv med samma bakomliggande krafter när det gäller kemiföretag, och speciellt när det gäller då vad man i så att säga, böckerna efter andra världskriget, de som handlar om Nürnbergrättegångarna, och på den här sidan då profitoverlife.org, före detta kom va, eller om det är tvärtom, jag tror att det är org nu, profitoverlife.org, där man har då, och det handlar om IG Farben då naturligtvis, och där en viss svensk finansfamilj ägde inte obetydligt med aktier i moderbolaget då, ska vi säga också, och vilket då finns klart utrett i statens offentliga utredningar 1999:20. Så vet ni det på sidan 194 till 197, så har ni affären med
varvor i banken. Ja, det är liksom ingenting att diskutera här alls. Och de här kemiföretagen då, de har ju tilldragit sig ett visst intresse då genom historien. Det är det som blev bland annat läkemedelsföretag sedermera, och det är liksom de här vanliga Agfa, Bayer, Hochs och så vidare då, Monsanto idag då. Men, och det här, och DuPont också för all del, så det är ju, och det här alltså fullkomligt exploderar under, ja, kan vi säga, från 1923 och fram till kriget då. Det är ju, man växer ordentligt alltså. Och det här är sånt som är oerhört viktigt att känna till. Det är alltså historien och vad de här bolagen har pysslat med för någonting. Och, men det här går ännu längre tillbaka också då. Givetvis, det har ju någon tidigare variant här. Och en av de grejerna som är särskilt intressant kommer vi fram till här alldeles strax då. Det handlar om det här med genmanipulation, och där har vi då i de här gamla böckerna någonstans där, ja, då hur man till exempel i Sverige började genmanipulera vetet från att vara då 16 värt, och det började man med på, i början på 30-talet, och 1945 då, då, ja, då var det här då 45 värt då, och i genomet var förändrat så. Så det är, och det här var ju naturligtvis någonting som fick effekter på befolkningen på sikt. Vi tålde ju inte den här typen av, och det gick ju naturligtvis under parollen då att vi måste ha hållbarare grödor och så. Men vi hade ju så att säga en biologisk klimatanpassning som gjorde att vi kunde inte tillgodogöra oss så att säga den typen av grödor på samma sätt som man kan göra till exempel på runt ekvatorn då, eller på södra halvklotet då, eller vad man ska kalla det för, mellersta halvklotet i vårt fall. Och det här har ju naturligtvis satt sina spår, och det här har ju då läkemedelsindustrin och kemiindustrin slagit mynt av big time såklart, och det står vi inför idag. Och Indien är väl om man kan säga ett praktexempel där den här, så att säga, enfaldspolitiken, eller vad vi ska kalla det för, har slagit igenom så alla kan se det. Och det är naturligtvis inte heller någon slump att Greta hamnar i veteodlingssvängen helt plötsligt. Det finns baktankar där i det här. Och därför så sa vi också då för ett tag sedan här att det är nog inte så att det är helt frivilligt allting i alla sammanhang det här, i den delen. Det är det inte. Och när man ser till utveckling när det kommer till då att, om vi ska ta och koppla på lite Greta där, då så kan vi säga så här att med hänsyn taget till hur det här har utvecklat sig med i förhållande till till exempel Antifa och de kopplingar som Antifa har till Expo till exempel, och finansieringen av de här olika verksamheterna, då kan man säga så här, då är det svårt att missa hur bilden ser ut faktiskt. Och det är bara att googla och söka kopplingarna hela tiden, och det går även att söka på bloggen karlnorberg.se där, så hittar ni, för det här är ju vissa, alltså, det finns många artiklar om de här sakerna. Och i USA, vi hoppar väl över dit då, och sen hamnar vi tillbaka här vad det lider. Så de här nedstängningsambitionerna, de beror ju på någonting, men de behöver ju inte nödvändigtvis vara, så att säga, initierade eller instigerade av den svenska regeringen. Den svenska regeringen har nog också klart för sig ungefär hur stackel fungerar från insidan sett. Eller känt, eller upplevt. Så. Och Lena Hallengren, hon vistas ju inte så ofta i lokalen längre, eller hon i alla fall vid tillfällen så är hon tydligen någon annanstans. Och det är väl inte alldeles omöjligt att hon, det har ju hänt förr att hon har självisolerat och sådana här saker, menar jag. Och en viss instruktion måste väl till i de här delarna också, naturligtvis. Och ja, de här accelererande nedstängningsambitionerna, de kommer ju i alla fall samtidigt som chefsåklagaren i New Hampshire
i USA alltså vill ta hand om Windhams röstningsmaskiner. Och de har ju alltså samma Smartmatic-programvara som de andra. Så det är ju liksom att de byter skalet på dem, det whatever liksom. Det spelar inte så stor roll. Och det här accelererar brett i USA alltså. Brett i massor med delstater. Så även om så att säga högsta domstolen sitter så och vad det ser ut som trögar sig högst upp, så spelar det ingen roll, för trycket växer underifrån. Och förr eller senare sprängs stopptoppen i så fall. Och det är liksom bara en fråga om någon ska försöka rädda sig själva eller gå under med vad som ändå måste ske. Det är ju liksom de olika options som finns i det här. Det finns liksom inga mellanlägen på så vis. Det är, de får bjuda till helt enkelt. Och jag tror väl kanske att det blir inte så långt som vi tror det här. Och vi kan väl se att Steve Bannon tycker öppet att Liz Cheney är en flåhabba, men även om han inte säger det, han säger det lite annat, eller lite andra termer. Han säger att let's get rid of the war criminals first, och hänvisar då, eller så att säga, syftar då på Liz Cheneys pappa då, eller far. Och det kan man väl säga så här, att när han drog igång den svadan häromdagen då, så är det väl bara kallt konstatera att 9-11 står för dörren helt enkelt. Och Steve Bannon tyckte att då tar vi upp 9-11 på en gång då och ser vilka som har åstadkommit det här. Det kan ju vara praktiskt. Och det innebär ju att de här saudierna som är inblandade i det här, och det är företrädesvis då vad heter han, Bin Sultan där, ja. Han ja, det finns hur mycket som helst alltså på honom. Och det här har ju på något vis mörkats då till nu helt plötsligt, pang, säger det, så ska det här upp. Och samtidigt som det händer så ska det klarläggas någonting om Khashoggi-mordet idag. Och det kan ju komma att innehålla både det ena och det andra med avseende på att det är underlivsporslinets regi. Eller underlivsporslinets regi. Då. Och det är ju som det är naturligtvis, och den smällen, den kommer bita i den amerikanska befolkningens djup på själen alltså. Nu är de ytliga, så det kanske inte är så jobbigt i början, fast ja, det var ju liksom inte på något sätt för att säga att Sverige var som, eller svenska var så mycket bättre, för det är det ju inte, men ändå då, det kommer att ta i alla fall, det kommer att ta där det känns mest säkert. Och Liz Cheney förstår ju att hennes familj sitter i en rätt så dålig position, eller sitter skrynkligt till. Och kopplingarna då till kärnan i den djupa staten i de här sammanhangen är naturligtvis inte, alltså de är inte obetydliga, om vi säger så istället då. Det är jätte speciellt med narkotikaverksamheten. Helt plötsligt händer det en massa saker. Vi kommer ihåg, som vi sa förra gången, att El Chapo, eller Joachim Guzmans fru, togs för att hålla på med den här typen av hantering. Det som händer är att det blir ett rekordbeslag av kokain i Tyskland, och ja, det största kokainbeslaget genom tiderna i Europa, och 16 ton kokain i containrar från Paraguay. Det där händer inte utan ett förändrat informationsrörelseklimat alltså. Samtidigt som det här händer, då bestämmer sig HSBC för att dra ner på kontorsytorna. Ja, det beror i alla fall inte på att de ska anställa mer personal, det är helt säkert. Men det skulle ju kunna innebära en hel del saker i övrigt. Faktiskt. Och det här
i sin tur kopplas faktiskt ganska raskt på att det dyker upp ledarartiklar i Svenska Dagbladet där man säger att man kanske borde se över det här med avkriminaliseringen av narkotika, kanske vägen som Portugal har gjort. Och det här är naturligtvis en intressant fråga. Och det som gör den så intressant är ju att den här, man skulle kunna säga så här, att om det inte gick att tjäna så mycket pengar på narkotika så skulle förmodligen utbudet vara lite annorlunda. Så kan man säga. Och priset på narkotika, det bestäms ju av någonting man kallar för farlighetsgraden. Indirekt så blir det ju så. En högre straffpåföljd för en viss substans per volymenhet ger ett högre pris. Så kan man säga. Och att då ha Carnegie som institut för, så att säga, farlighetsbedömningarna i det här, det ger ju en väldigt, väldigt märklig bild alltså. Man får ju nästan intrycket av att det är någon som har tänkt till där alltså. Och det är någonting som ni ska titta på, och ni kommer naturligtvis som av en händelse i det hitta den svenska narkotikapolitikens fader Nils Bejerot, som för övrigt har släktingar på inte allt för avlägset håll, som har ägnat sig åt att göra diagnoser, eller så att säga forma ut hur diagnoser ska ställas och så vidare för olika sjukdomar som man kan behöva ta mediciner för och så vidare, typ som ADHD och alla de här bokstavskombinationerna till exempel. Det är som ett litet, litet kluster bara det här. Och jag tror ingen missare som bara kommer på att söka. Det behöver bara några enstaka slagningar till och med. Det vi ser då i andra ändan, har vi de här pengarna som alla pratar om. Det är ju som det är med systemet som sådant och skuldmättnaden och allt det här. Men det är också som så att om man ska stoppa in de här kvantdatorerna och så vidare, då måste man ju så att säga koppla in det på något vis för att få en rimligt smidig övergång, alltså driftsätta, parallellsätta det här systemet då i den delen. Och det måste ju göras någon gång naturligtvis, och det är sannolikt är inte planeringen den så att man ska göra det när det råder allmänt kaos och ingen är lugn, eller vad man nu ska säga då. Och vi har nu kunnat konstatera för första gången i historien då störningar i det här Federal Reserve-systemet, betalsystemet. Och det är ju speciellt svenska BankID har varit nere också i det här. Och ja, någonting kommer ju naturligtvis, och som sagt, det är ju inte vad alla människor tror att det är. Så det är helt säkert. Men som sagt, de här med kryptovalutor är ju bra i den meningen att varje enhet valuta är öronmärkt och kan spåras precis hela tiden. Och det ger ju öppenhet och transparens. Men som sagt, som vi har sagt tidigare, alla kommer inte vara så förtjusta i att alla deras ekonomiska förehavanden går att följa. Det är ju så. Men som sagt, i ett internationellt system där så att säga kontrollen sker som i maktdelningsprincipen, att så att delarna kontrollerar varandra, då är det bra helt enkelt. Och det är inte praktiskt att bära runt fysiska delar utöver varorna som ska så att säga utväxlas. Så att det blir vad det blir, men det är som sagt ingen så här stor idé att hålla på och fördjupa sig i den här typen av diskussioner innan dess att folk i en tillräcklig omfattning förstår att det faktiskt föreligger ett ovillkorligt problem i det här. Det kommer att rasa om vi inte hinner göra någonting åt det innan. Eller i det här fallet som nu är, så att de så att säga, som motverkar den djupa staten faktiskt hinner effektuera sina föresatser
i en tillräcklig omfattning. Och, men det är väl mycket som tyder på att de faktiskt kommer att göra det. Och därför skriker naturligtvis de svenska Stockholmsbyråkraterna i högan skyn. En annan som skriker, han är ju inte svensk men så väl, i alla fall norrman då, det är herr Stoltenberg, och han tycker att underminera tilltron till NATO är nu grund för Twitter att stänga av, helt enkelt. Det är kanske ett tecken i tiden på var vi nu befinner oss i utvecklingen. Det är den raka censuren som kommer nu i så fall alltså. Och det där är ju inte ens den mest inbitne Stockholmsbyråkratientusiast kommer tycka att det där verkar så jävla bra liksom. Nej, det tror jag inte. Det är nog bättre med öppenhet och transparens. Det kanske till och med är bättre ända så långt som när det kommer till ekonomi faktiskt. Det är också den här frågan med energi som återkommande rör sig i såväl internationella medier som svenska medier, och där man så att säga utarmar den svenska energiproduktionen. Och det är ju naturligtvis med avsikt man gör på det viset så att säga, för att det inte ska råda så stort utbud, eftersom det blir ju så att i så fall så blir ju prisbildningen därefter, och då kommer inte folk välja att hålla på med det här, eller på att säga, men det är som i narkotikasammanhang, det kommer, var det fritt så skulle ju folk sluta med att hålla på och handla med det där så ganska snart, för till slut skulle det där bli liksom, visst det skulle finnas ett visst narkotikamissbruk, men frågan är hur stort det skulle vara, så de här offensiva kampanjerna för att, de skulle ju liksom inte, de skulle inte bita på samma sätt, och det finns inget incitament, alltså det finns ingen marknadsincitament att hålla på längre. Och det här är ju lite sådär tragiskt, men det är ju faktiskt bara en tid nu här, sen kommer det här att vända, och sista natten på Ringhals 1 då, och ja, det är vad det är helt enkelt, och de här vindkraftsnurrorna är vad det är, och det för med sig vad det för med sig. Och ja, som sagt, miljörörelsen är vad den är, och det är inte mycket att säga. Myndigheter lovar anonymitet här hemma då, men skickar IP-adresser till Google, och det gäller till exempel då åklagarmyndigheten. Och de är naturligtvis inser att det där är fel, så de tänker utreda sig själva, och vi säger att det är typiskt Stockholmsbyråkratiskt att göra en oberoende utredning av sig själv. Men där kommer ju naturligtvis det här, att det här är från Sveriges Radio alltså, då kommer naturligtvis den aspekten in att inte ens den svenska befolkningen kommer att acceptera det där. Det kommer ju matas på med sådana här dumheter till befolkningen säger stopp. Tillräckligt många säger stopp. Och där är vi alltså alldeles, alldeles snart. Det är helt säkert. De flesta fattar vad det här är för någonting. Och många fattar att, ja men, är det bara imbecilla människor på åklagarmyndigheten? Verkligen alltså. Det har man ju förvisso kunnat tro om man ser till så att säga, de rättsliga utfallen av ett flertal processer. Det kan man ju livligt föreställa sig att det finns en annan, ja, med inte allt för hög moral och så god fantasi. Alltså inte särskilt konstruktiva människor i tanken. Och det kan man väl tänka sig. Utan att anstränga ihjäl sig direkt. Men frågan är om de är så här in i helvete urbota korkade. Men det är ju faktiskt inte trovärdigt. Det är det inte. Det är nog att ja, tro lite för mycket om dem. Eller för lite om man vill säga så. När det gäller den tunga industrin då, så är det då att så att Stora Enso skapar lockdown på skogsmaskinmarknaden. De här tunga industrierna, basnäringarna i Sverige är ju viktiga, naturligtvis. Att de är Stockholmsbyråkratiskt kontrollerade, det behöver vi ju inte tala om, naturligtvis. Det finns inte en enda del av underleverantörskedjorna i de där sammanhangen som inte har varit inblandad i korruption.
tidigare. Och man kan säga så här, med avseende på tidsrymder och så här, där får man ju naturligtvis göra, ja, så att säga, ett moget övervägande och bedömning från fall till fall. Men jag har en känsla av att om det kom en oberoende part in och skulle granska det här, så skulle det bli påfallande många i de här kedjorna som skulle bli bedömda som ytterst tvivelaktiga. På så vis. Och det är någonting som måste åtgärdas. Om vi nu tänker oss att vi utgör kärnan i den djupa staten och omvärlden faktiskt inte har råd med att hålla sig med ett litet land som infiltrerar och korrumperar varenda land i hela världen och lägger rabarber på kraftförsörjningen och telekominfrastrukturen och i möjligaste mån även naturresursutvinningen direkt eller genom ombud. Ja, man får nog tänka sig att det finns ett visst intresse hos omvärlden att det här landet riktar upp sin allmänna moraliska hållning en smula. Och inte bara en smula, utan kanske till och med är ett föregångsland i den delen. Om man så att säga överhuvudtaget ska hålla på med den här verksamheten och inte bara isolera bort det här landet. Och det är ju ingen som vinner på att så blir fallet. Det är det goda i det här. Det dåliga i den här ekvationen, det är vi, den svenska befolkningen, som gärna vill ha lite mer själva. Och det gör ju så att säga att vårt perspektiv inte blir riktigt lika långt, lika djupt på det viset, utan vi tänker ju kanske lite kortare, snävare bana, om vi säger som så. Och det är någonting vi måste lämna bakom oss. Och att Stora Enso då skapar lockdown på skogsmaskinmarknaden, det kan man ju säga, så det påverkar ju träindustrin rätt så dramatiskt. Den är redan nu under, så att säga, ganska omvälvande förändringar. Så det är många stora enheter i den svenska industrin, inom skogsindustrin alltså, som nu genomgår genomgripande förändringar. Och att det här kommer nu och samtidigt, det är naturligtvis ingen tillfällighet alls. Och det är ingen tillfällighet att det går lite rassligt för SSAB med driften heller. Ja, det är möjligt att det är värsta oturen i tiden alltså. Men tur det är vad det är. Och det är när omständigheter kommer till förberedelser. Och det får man inte glömma bort faktiskt. Det är ju tråkigt. Ja, det finns ju massa delar i det här som är, hur mycket träd ska vi fälla och varför egentligen? Hur mycket avverkning ska vi ha och varför? Ja, men om miljön bygger på att vi har massa träd och miljörörelsen är så engagerad, varför är inte miljörörelsen i högsta grad engagerad i att motverka den verksamhet som till exempel SCA driver? Där är det ju inte så mycket, så att säga, ja, det där räknar man netto, helt enkelt. Man räknar nedersta raden. Men man hör inte de här miljömänniskorna. Alltså, det som är det fina med er och det som jag tycker så väldigt mycket om er, alltså, i den här, det är faktiskt att ni bara kommer på en dag så här, fan är det här för någonting? Man ser liksom kommentarer, ja, helvete. Och sen in på Marcus Oskarssons sida liksom. Ja, men det är klart att det är Donald Trump, han får den här revisionen på sig, de skattedeklarationerna. Och det är för jävligt liksom. Eller är det? Vi vet ju inte. Är han så jävla dum som han har fuskat och ska sitta på den utsatta posten då? Ja, men shit, då är det lite trögt ändå då, eller? Men ändå så. Alltså, det kan egentligen inte vara syftet. Vad kan syftet vara egentligen då? Och ja, så var det någon som förtjänstfullt grep på ja, Kajaltelevinkens sida att den. Ja, men vadå? Det är ju klockrent ju. Ja. Kongress och senat. Och Joe Biden. Ja, men det är bra ju. Och så är det ju naturligtvis. Det är perfekt. Precis så är det. Och det är så roligt att se när det landar liksom. Det kan man leva på en hel dag faktiskt. Eller kan jag leva på en hel dag i alla fall. Jag tycker det är fantastiskt att se. Det är så förtroendehöjande så att det gör det värt allt
besvär i hela världen att hålla på med det här. Och i Kalifornien kan vi säga, det är jordens sjätte största ekonomi, så den är rätt betydande, så alltså, har en viss signifikans ekonomiskt, så här, även om det är kanske rätt mycket luft i ekonomin, så alltså själva produktionen kanske inte är så där, den produktiva basen är väl inte, ja, helt enkelt. Men ja, det är inte så roligt tycker de när man, så att säga, när man från den lagstiftande delen, alltså inom den delstaten då, börjar tycka att det här med det här valet och valet av guvernör, nej, det var inte något bra liksom, så. Och då blir det ju liksom lite tokigt, men det är ju deras egen lagstiftande del som tycker att det här är fel. Och de har ju faktiskt klart för sig den konstitutionella grunden med maktdelningsprinciperna. Så att en lagstiftande del, en dömande del och en verkställande del ska kontrollera varandra. Och se till att inte systemet som sådant korrumperas. Och om det nu är så att en av delarna upptäcker korruption, då börjar de skrika om att det, nej, det vill de inte veta av. Någonting om den upptäckten ens. Alltså. Och på den bogen ner, och där kan vi väl säga så här först och sist också då, att ja, var är då motståndet mot den här typen av transparens och att maktdelningen fungerar. Vad är det störst någonstans? I vilka delstater och vilka distrikt? Vilka platser geografiskt? Och det kan man säga så här, det behöver man inte heta Sherlock Holmes för att räkna ut. Det ger sig själv ganska snabbt. Och ja, när det gäller då kongressen, så har republikanerna i USA faktiskt tyckt till lite om Eric Swalwells förehavanden igen. Vi tycker ju att det där borde inte kunna passera, och det kommer inte kunna passera, och det tycker inte ens den tillträdande CIA-chefen som själv har fingrarna i samma burk. Där kan man nästan ana så här att det finns ett visst stackel påtaget där, och möjligen så är det väl så att han så att säga har ja, kanske gjort en deal redan tidigare i något sammanhang, eller kanske har gjort en deal med de utredande myndigheterna, kanske ligger längre fram i utredningsarbetet än vad de faktiskt talar om i medierna. Det skulle man kanske kunna tänka sig, att det är lite som militär taktik och strategi. Det ligger ingen direkt fördel i att på förhand tala om hur man tänker agera vid stridens förande. Det är mera sällan som det lönar sig inte ens i en boxningsring att säga att nu slår jag en högerkrok liksom, utan nej, det är bäst att maska det lite grann, så att säga, om man vill ha effekt i målet, eller om man då så att säga, om det är från boxningsringen till indirekt eld, alltså det gäller samma grundläggande princip, alltså man ska helst inte tala om på förhand vad man ska göra. Och så det ligger lite i sagens egen natur att utredningsarbetet i de här sammanhangen, det är längre kommet än vad man väljer att redovisa, så kan man säga. När man redovisar någonting så har man redan gjort den bedömningen att redovisa det här vid det här tillfället kommer inte kunna tillföra någon skada till det arbete och det syfte som vi har med det här utredandet eller utredningen. Det är ju lite sådär viktigt att komma ihåg, och det börjar ju ta sig något grovt på många håll i publiken. Det är hur bra som helst, och då kommer det rapporter då om att FBI också undersöker medlemmar ur kongressen för att ha, så att säga, misstänkta för att då ha hållit på med anstiftan och kanske till och med någon form av, ja, delaktighet i det här upploppet då, och det Capitol Hill där. Och det får man ju säga är lite speciellt, och det kan man ju också dra ur perspektivet här, hur kommer det sig då att de överhuvudtaget kan lyssna då på det viset? Och det kan ju bli liksom en lite av en juridisk kontrovers, i och med att det är ju som sagt, om de ägnar sig åt, så att säga,
låtit spioneri, eller vad vi ska kalla det för då, på det viset, mot olika delar i maktdelningsprincipen så här. Då börjar det bli lite sådär halvslidigt. Men återigen så kan man ju säga så här att all den stund som det här gick överstyr och konstitutionen i sin gängse mening blev förfelad på grund av det teknologiska utvecklingsklimatet i samhället. Alltså det gick inte att förutse 1776 att masskommunikationen skulle se ut på det här viset och internet skulle finnas. Det är helt omöjligt. Så det går inte. Då får man ju så backa tillbaka lite grann då. Och så får man ta avstamp i någonting där det så att säga grunden fortfarande är fast. Och då kan man väl kanske tänka sig då även att man kanske ska ta med då det här ekonomiska systemet som finns, verkar rimligt, tycks sitta i samband med de här intressena som finns när det gäller till exempel covidiotin, läkemedelsföretagen. Det tycks sitta samman med bankerna, det tycks sitta samman med narkotikahantering, det tycks sitta samman med underrättelsetjänsterna och den utrikespolitiska utvecklingen som i sin tur spelar in på inrikespolitiken hemma. Det där är ju faktiskt sådär rätt så bra att komma ihåg på hela taget. Och som sagt, det som är er bästa gren egentligen, det är det här att det är några saker som ni kan och som då liksom är viktiga, till exempel det här med överraskningsmomentet. Och Donald Trump sa ju när han blev insvuren att nu skulle han införa överraskningsmomentet i militära doktriner igen. Det vill säga, det skulle inte stå först i CNN vad man skulle göra, va? Utan militären skulle göra saker först och sen talar man om för CNN vad man hade gjort möjligtvis. Annars blir det här jättekonstigt, faktiskt. Så det, och tänker man på det, då förstår man ju liksom att när den här propagandan börjar i en eller annan riktning, då vet man ju att nej, men det här är någonting annat. Det här är ingen strikt militär verksamhet i den meningen. Alltså, det finns ju inte det där. Överhuvudtaget. Det är som helt menligt. Alltså så. Och sen förstår ni till exempel det här med skuldmättnaden, och det är ju inte precis någon allmän kännedom i världen. Så där. Det är det ju inte. Men det är inte särskilt komplicerat och det gäller bara att tänka på det helt enkelt. Och vad det är för någonting. Och sen förstår ni vad det här med moderna kriget är för någonting. Ni förstår att det är 80% informationshantering. Alltså ni, som vi beskriver nu, alltså det här med opinionsbildningen. Ni förstår att det är 15% ekonomi. Och där är det ju liksom, det blir ju allt mer flytande eftersom det är ettor och nollor i datorer. Det är också information. Så den flyter ju liksom ihop. Och sen har vi det här verkligen då kinetiska verksamheten då, alltså kinesisk militär verksamhet där man rör militära saker helt enkelt. Kulor, krut, gubbar, bilar eller vad fan det man rör. Det är ytterligare en sak här. Och de här grunderna är ju inte sådär jättemånga, det tar liksom ett par minuter att rabbla upp de här bara. Det är inte sådär, och det räcker otroligt långt i de här sammanhangen. Och sen har ni ju det här med vilka enskilda intressen styr vilka funktioner inom ramen för det moderna kriget. Och där har vi liksom en jättestor del av helheten. Och då kan man ju ställa sig frågan då så här. Hur kommer det sig egentligen att det är ingen som talar om det här? Ja, förutom vi då det här. Men ingen uttrycker sig i termer av de begreppen. Är det för Kalle Anka och inte, finns de inte begreppen kanske? Det hittar på. Det är konspirations... konspirationismens här för dess våta drömmar som man sitter och bladdrar om liksom. Eller är det, finns det så här en gammal militärbibel här till vänster som inte ni ser i bild, några stycken eller rätt många faktiskt. Ja, eller finns, alltså hur är det egentligen på så vis? Det är ju konstigt. Och man, någonstans måste man väl tänka sig ändå att det tycks ju ändå bli liksom lite grann som vi säger och postulerar. Det är ju som... Det är ju inte bara gissningspredikat här alltså. Kan man tycka, eller tro i alla fall. Och ja, som sagt, underrättelsetjänsterna är vad de är och de får vi liksom passa oss för. Och vi ska väl kanske inte i Sverige tänka att vi ska behålla våra i sin nuvarande tappning särskilt mycket. Finland stänger alltså ner i 3 veckor.
från den 8:e internationella kvinnodagen. Väl värt att komma ihåg i de här sammanhangen. Det här med genus är alltså en av de allra första och största indelningskulisserna. Och nu vet inte jag sådär säkert vad som var tidigare, men om jag nu ska hålla mig till det jag är relativt säker på, eller hyfsat säker på i alla fall, eller ja, vad man kan säga, så kan man ju säga, då kan vi dra det tillbaka till kristendomen då, kan vi säga så, och jag är inte säker på hur så att säga maktdelningen, eller hur man bedrev makt då i, ja men hos asteker, gamla sumerer eller alltså babylonierna och sådär, alltså alldeles för osäker för att kunna uttala mig i den delen så att säga, men med säkerhet i alla fall, även om jag har en viss uppfattning. Men i alla fall, jag vet i alla fall att kristendomen har ju liksom en viss konstruktion i de här sammanhangen. Man har ju, alltså där är det mycket lättare att se, det är mycket lättare att utröna liksom hur, vilka, vad, när och vad skett och så vidare. Den var tillåten 313, eller synoden i Nicea kom 325, de här lökiga typerna då, Athanasius och Konstantin den store, var ju liksom maktspelare av rang alltså, helt enkelt. Det var inte så mycket att be för. Och de spel som pågick här, alltså då, och man tog bort massa evangelier, man beskrev inte längre helheten på det sättet som möjligen var avsikten hos dem som så att säga författade de här böckerna. Och det var inte Gud alltså som hade gjort det, utan det var några människor som hade gjort det. Och redan där ska man ju så att säga tänka sig att ja, men visst, okej. Men uppenbart minst ifrån att kristendomen blev godkänd och då 12 år senare då, alltså 325 efter Kristus. Senast då var det så att säga, då var det här i händerna på andra syften än vad det var möjligen var från början. Men vad det var möjligen från början, det ska vi ju kanske låta vara osagt då i den delen. Det har ju naturligtvis pågått det här länge. Ja, coronaviruset sprider sig snabbt i Finland och därför måste man stänga den 8:e alltså. Och det är internationella kvinnodagen. Och då ska man väl inte glömma då att man och kvinna i kristendomen fick lite olika roller sig tilldelade i och med synoden i Nicea. Och det kan man väl tycka massa saker om, men man ska ha det i åminnelse i alla fall. Det är bra. I de här tiderna så rör sig informationen väldigt mycket flytande och allt snabbare ju mer vi gör, häpnadsväckande nog, på vårt plan. Så här. Det är ju ingen, alla vet att det är ingen idé att skriva till riksdagen. De har inte, nej, det går inte. Utan ju mer vi får informationen att röra sig på det här planet, desto jävligare blir det där uppe. Det är bara så. Och ingenting annat. Och nu är tiden kommen då alltså, och Malcolm X har en familj och han blev ju mördad då, och de har brev som de tycker bör publiceras som berör då New York-polisen och FBI. FBI är inte lika, ja vad ska man säga, lika ruttet, men naturligtvis också ruttet som CIA naturligtvis, och de har ju så att säga haft olika roller i det här, och man skulle kunna sammanfatta det säga så här att visst, och om vi tar USA som exempel, så kan vi ju säga så här att, ja, för de som kanske inte vet, men FBI är ju så att säga den inrikespolitiska säkerhetspolisen och den CIA är den utrikespolitiska då, men så har ju faktiskt FBI också någonting som heter kontraspionage, den här ökände Peter Strzok var då. Men egentligen så borde man ju klara sig med en sån enhet med ett kontraspionage. Det här med att ha så att säga etableringar för att utöva politiskt inflytande runt hela jorden på det sätt som har varit nu, det är ju liksom inget riktigt framgångskoncept om man ska se det för mänskligheten i stort. Då har vi varit jordblyga idag. Ordentligt, big time. Och det kanske man ska tänka på nu här att, och det kommer att gälla Sverige också såklart.
den här statsapparaten och statsförvaltningen i sin nuvarande omfattning, alltså den Stockholms byråkratiska tappningen av hur Erskes Axel Oxenstiernas drömmodell liksom. Han kunde inte fantisera om att det skulle bli så här, men det blev det ju. Och ja, men det får nog vara slut med det, och det kan vi helt vara helt säkra på att omvärlden är helt inne på den linjen, helt inne på den linjen. Och då företrädesvis Ryssland, Kina och USA i den delen. Iran är förmodligen också inne på den delen, men det är lite dolt fortfarande. Här hemma har vi andra problem, och vi har problem med att vi tvättar pengar över hela jorden då, till exempel. Och som man skrev någon här om förra myset är att vi måste sluta tvätta Putins pengar, för han använde dem till att infiltrera oss, eller hur de fick till det där. Det var tjusigt. Göran Persson i alla fall kommit på nu att avstå från att stämma Bonesson plus ett gäng till, det är bäst för banken. Jaha, och då kan man ju undra då, vad kan det möjligen bero på då? Och då kan vi väl fatta oss kort i den delen. Vi kan säga så här, det beror helt säkert på att Brigitte Bonesson har pratat med SEC, alltså Security Exchange Commission eller Committee, och hon har pratat med Department of Justice, alltså justitiedepartementet i USA, och kom överens om vad det här är för någonting. Och man kan väl säga så här, att om amerikanska justitiedepartementet och SEC har kommit överens med Brigitte Bonesson att mot att hon lämnar viss information, så ja, har de ingenting att anfördra mot henne i saken. Då kan vi säga så här, om Göran Persson tror att det är bäst för banken att spänna musklerna mot Brigitte Bonesson då, då skiter han en lök stor som en pumpa. Helt garanterat. Och det var han alltså inte beredd att göra. Han var lite mer rädd om stolgången än så. Han insåg att det skulle komma busslastvis med prylar som skulle in den vägen i alla fall nu, var det lider här. Och det kan man ju säga, det var ju klokt gjort av honom. Och ja, idag är det för övrigt då 2 år sedan som den här YouTube-kanalen startades. Vi har ju haft 2 innan som de har varit vänliga nog att plocka ner. Den här har ju fått leva vidare, och vi har väl kanske varit lite mera, ja, vad ska vi säga, mer sarkastiska och inte uttryckt oss lika rakt på sak i förklenande ordalag och så vidare. Och kalla folk för tillmälen i en tillräckligt stor utsträckning för att bli avstängda. Och andra sidan så kan vi säga så här, vi vet ju att det finns lite algoritmer på det här, och det är ingenting vi beklagar oss över. Vi förstår att det måste vara så, oavsett vem det är som så att säga håller i spakarna till det här. För det måste så att säga ge ett trovärdigt sken utåt, helt enkelt. Det är viktiga i det här, kan vi säga så här, det är väl så att säga det som jag tycker är så roligt, det är intensiteten och kvaliteten på deltagandet, gick till exempel kommentarer och sådär. Och det är ju faktiskt fantastiskt att se. Men vi har ju även då så att säga en del idéer om i de här kretsarna att det kanske är lite bra med raser och sånt här ändå, alltså, så vidare. Och ja, vad ska man säga? Det fanns ju kanske inte så mycket raser innan människan införde det som begrepp då, så att säga. Naturen i sig har ju fortplantningskompatibilitet som norm för när livet kan gå vidare. Det är väl ungefär där naturen har dragit gränserna. Och etnologi är inte alldeles säkert att det existerade innan människorna det heller. Och ja, man får vara lite sådär eftertänksam när det gäller den här typen av frågor. Därför begreppen som sådana kan ju möjligen ha varit skapade med ytterligare en baktanke i förhållande till vad man själv kanske föreställer sig från början. Det kan vara bra också att komma ihåg så här, att någon kan ju ha tänkt till innan. Så. Och som sagt, fantastiskt. Det är världens bästa, och vi tycker ni är fantastiska. Det är så roligt. Ni skulle bara höra hur mycket positiva diskussioner det går i bakgrunden om den verksamheten och den här fantastiska sekten då. Och ja, vad kan man säga? Det är rätt schysst att se liksom att
Ja, men de skriker sekt. Alla bara, jo då. Jo, vi är så sektiga så. Ja. Och så fort någon tar fram det begreppet så säger alla så här, jaha, jaha. Ja, det var det jag sa. Du tänkte så alltså. Du hade inget liksom annat i sa. Nej, okej. Pass liksom. Ja, Carl Bildt är en av våra favoriter. Han är en fin människa tycker vi. Ibland, när han inte syns och är tyst. Då är han som bäst helt enkelt. Och ja, han tycker att man ska vara försiktig med användningen av ordet genocide. Eller vad ska vi kalla det för förintelse? Då. Undrar vad det kan komma sig. Han tycker att det är risk att man inflaterar värdeladdningen i begreppet om man använder det på fler ställen än det enda stället som det ska vara på. Ja, ja, det är ju inte knappt värt att kommentera helt enkelt. Han är vad han är, Liljycke, och han kommer få vad som säger rättmätigen tillkommer, vad det lider. Var så säkra. Det är alltid gamla vanliga frågorna när det gäller kriget, och det är frågan om de här naturresursflödena, och det är naturresurserna och de delar som finns inom ramen för ekonomin och energin också då. Även. Och det är nästan alla frågor går att koka ner till det här. Och som sagt, det är ju häpnadsväckande att inte fler här alltså i landet. Som sagt, utlandet kan vi inte säga så mycket om, för de kan inte ens föreställa sig att det är så jävla dumt liksom. Inte de där igen nu här alltså. Världens minsta land som inte är så litet, det är Europas femte största land dessutom till ytan. Så det är inte liksom så litet i sig, men Sveriges historia är den pusselbit som saknas i alla länders historia, och det vilar på det svenska folket att tillhandahålla den här delen till dem. Och det är väl lite det. Men vi måste ju så att säga först och främst tillhandahålla den till en tillräckligt stor del av den svenska befolkningen, den här pusselbiten, så inte de faktiskt tror att vi är en humanitär stormakt som och så vidare. Det är faktiskt jättebra att Postkodlotteriet och den här kvinnan, systembolagskvinnan och de här har stött Hillary Clinton. Det är faktiskt jättefint alltså. Eller om det skulle visa sig vara något annat då, vilket det helt garanterat kommer att göra, och dessutom inom en kort tid framåt. Ja, då gäller det väl kanske att man har lite mer på fötterna än vad folk i allmänhet har just idag då. Men som sagt, vi har några dagar på oss innan det rasslar på värre, för det kommer att göra precis som vanligt. Och en bra så att säga, indikation på att det är något stort i görningen, det är ju just det här med så att säga, betalningssystemen i sig. Men där är det ju så att säga, utomlands har de otroligt svårt att fatta det där liksom, att de måste ju faktiskt gå någonstans de här signalerna i någonting. Inom ramen för någonting. Inom ramen för ett system liksom. Och kompatibiliteten med det där systemet, det kan ju inte liksom vara någonting för alla att ha. Det måste finnas några begränsningar i det här. Och för att få ha den tillgången kanske man måste betala någonting och så vidare här. Men det är som sagt, de har inte riktigt kommit dit, det har vi, men vi vill väl konstatera i alla fall då att Donald Trump, han tycker att Annika Sörenstam är bra på golf. Och som vi ser det så vill ju inte Donald Trump den svenska befolkningen någonting illa. Han kanske inte vill någon illa. Men han vill framförallt inte att människor i det här landet genom obetänksamhet eller med illasinnat uppsåt ska göra den amerikanska befolkningen illa. Den synen delar han med Vladimir Putin och Xi Jinping. Och inte blir det bättre av att människor som med uppsåt gör den amerikanska befolkningen illa för att gynna sig själva finns infiltrerade. De intressena finns alltså infiltrerade i det amerikanska samhället på ett jättedjupt och omfattande vis.
Och det konstiga är att det gäller också i Ryssland och i Kina. Men de här tre herrarna, de kom aldrig på idén att det här var ett gemensamt problem som faktiskt bara kan lösas genom samverkan. Tänk att de aldrig kunde komma på det. Det var väl konstigt. Och nu är Donald Trump ut ur ekvationen dessutom. Att de inte ens kunde räkna ut det, att de behövde en längre tid på sig för att få ur det här, som alla förstår, en rätt så stor apparat. Att de inte klarar av det. När jag kan sitta ensam och komma på det här. Men då är ju kanske det är konspirationsfantasier i och för sig då. Men hypotetiskt då, i alla fall. Då ska man ju säga, då kan man väl säga så där att ja, det blir liksom det ena eller andra här nu. Så. Och det känns ju tryggt faktiskt. Och ser man till utvecklingen så blir man ju ja, inte mindre säker på det här i sin övertygelse. Och topphemligt norskt spionchef ska underhållas av Ryssland. Ja. Det är ju en tanke väl värd att beakta. Samtidigt som det finns ovanligt mycket amerikansk militär personal i Norge. Det är konstigt. Och då händer det. Någonting som är så jävla svenskt så att man vi spyr på eländet helt enkelt. Men så tar vi lite, passar vi lite och lugnar ner oss lite här i själva upphetsningen. Jag måste inte upphetsa egentligen. Men så säger vi så här då. Fast det kan ju finnas en möjlighet till en någonting som rimmar med att en Stockholmsbyråkrat blir lös i magen. Liksom så där. Alltså, vi kan väl säga så här. Vår politiska mustchef, hon MeToo-entusiasten. Ja, precis. Hon utesluter inte väpnat angrepp. Det är ett hot mot hela samhället. Med stora bokstäver i rubriken. Mm-hmm. Samtidigt alltså. Ja, man kan ju säga att det borde ju finnas ett antal intressen som tycker att den här situationen i det här landet med de här strukturerna och den här Stockholmsbyråkratin som påverkar hela planeten på ett sätt som är otroligt kostsamt för alla andra utom de särintressena som kan existera i det här landet som till en följd av befolkningens omedvetenhet om hela företeelsens existens. Mm. Det kan man ju säga är någonting som inte kommer fortgå så jävla länge till. Och det är klart att har man lånat sig till den här grejen då, alltså det är klart att andra, det initiala är väl det som jag sa första gången hon var uppe då hade uttalat sig i Dagens Industri och jag sa, alltså det är ju ovanligare än man tror helt enkelt att mustchefer då ställer upp i det om vi tar så här riktig för länge sedan då eller vad man ska säga, så jävla länge sedan men alltså vi tar Ulf Samuelsson till exempel då så han som är Samuel Ulfsson då i Jan Guillous böcker, han heter Ulf Samuelsson i verkligheten alltså man, om man har träffat honom några gånger eller snackat med honom så här då kan man säga så här var det någonting man var helt säker på med den mannen i alla fall, det var så här att han skulle inte dyka upp i DI liksom och sitta och sladdra om ditten och datten eller MeToo. Det kan du. Ja, men det kan man feta i att det hade gått bort. Så var det inte. Det är inte ens nära. Det är långt därifrån skulle jag vilja påstå. Ungefär så långt ifrån det går att komma. Och så när man ser att den här, vad man nu ska kalla den för, gör det. Men det första intrycket man får, eller ja, i alla fall jag får, det är ju att nej. Ah, fan liksom. Jag menar, för, om ni tar så här, men ni, hur många människor kan överhuvudtaget räkna och säga namnet på en mustchef? Det är ju jättekonstigt. Alltså, men helt plötsligt dyker den här upp då. Så. Aha, och börjar uttala sig politiskt om ditten och datten här.
Och nu, Must utesluter inte väpnat angrepp, det är ett hot mot hela samhället. Ja, man skulle väl kunna säga så att det känns ju som om krattar man ner sig för något då. Och man skulle kunna säga att det krattas man ner sig för att det kommer militärt besök i en eller annan form med ett eller annat syfte. Så kan man ju säga i alla fall. Eller det att det föreligger risk för att det kommer militärt besök i en eller annan form med ett eller annat syfte. Så kan man säga. Det säger hon ju själv. Hon utesluter inte det som hon kallar för väpnat angrepp. Sen behöver det kanske inte vara just angrepp i gängse mening. Som man, det kan man säga så här, det kan ju vara lite skräckpornografi från hennes sida. Och sen höll jag på att säga någonting annat om henne och pornografi. Men det gjorde jag inte. Jag förhöll mig gravallvarlig i den frågan. Och nu ska inte ni skratta. Ja, hur som helst. Det är rätt så konstigt det där. Och vi kommer lite till vad vi... Vad får vi ihop det här till egentligen i förhållande till vad som händer i övrigt då? Vad skulle det kunna vara för någonting? Det är en intressant fråga som Marcus Oskarsson inte har svaret på. Så vi får höra i alla fall vad han än tror. Vi tyckte att hans senaste utspel i USA om för 22 timmar sedan då. Då var det så här att just nu i USA dåliga nyheter för Trump. Och det var ju den här... Hans, det inlägg som någon av sekten då så förtjänstfullt var inne och på så det här var ju jättebra. Då kunde man ju titta på alla andra också. Eftersom han hade så att säga gjort ett presidensfall av det här. Den kommentaren tog Marcus Oskarsson skyndsamt bort. Och möjligen så, ja, vad kan det bero på? Men vi vet ju inte riktigt, men i alla fall. Det är ju rätt så bra. Han tycker att det där är jättetråkigt i alla fall. Och han vill ju inte prata om de här andra frågorna riktigt på det viset, och han, att han bryr sig så mycket om det här när Donald Trump nu äntligen är ute ur matchen och den här lyckan med Joe Biden och allting skulle infinna sig. Han verkar bara bli mer och mer schizofren, Marcus Oskarsson. Han tycks må sämre och sämre, blir mer och mer stressad. Men har ju Joe Biden vunnit ju? Det är nu allting blir så bra. Men vad ordnar på Omar sig för det här med Trump för? Har han dåligt samvete? Är han orolig för någonting? Jag menar, han ska ju ändå dö, Marcus Oskarsson, som alla människor. Jag menar, vad tror han då? Att, jag menar, det är väl ingen som säger att han är orolig och bortåt tidsaxlarna åratal bort, menar han då? Eller vad då? Nej, det där är inte så troligt. Det bär inte så trovärdighetens prägel, om vi säger som så. Och ja, jag gillar inte det där egentligen med det här med att prata om de här alternativrörelserna, för det är liksom, man får ju se till vad de pratar om. Pratar de om de här, så att säga, fundamenta och elementa i, till analyser och så vidare, då är det ju en sak då. Men det gör de inte, så det behöver man inte ens diskutera. Det finns följaktligen egentligen ingenting att diskutera om dem överhuvudtaget. Alltså det finns ingen geopolitisk analys, och så här, ingen konsekvensdragningar och så här, inga utvecklingar av perspektivriktningar och så vidare. De håller sig inte med sånt överhuvudtaget, utan det är liksom, ja, det är att sminka en dum gris som är död liksom. Ja, det var så. Och ja, en riktig fanbärare mot den djupa staten, minsann, då var den saken hyfsad klarlagd, skrev vi då om den här Jöns son då. Och ja, idéi till att börja dagen med. Det är ju inte precis som när Kent Werne står och sladdrar på TV2 där, eller på TV, och kallar mig för en synnerligen offentlig person och inte alls någon privatperson, och ja, och så håller han på, eller han skriver i sina böcker om mig, eller vad han gör liksom. Det är inte riktigt samma pryl då, faktiskt. Och som sagt, vi kommer fram till mycket av vad det här egentligen har sin grund i, att då man får reklam i Dagens Industri på det där sättet. Det och blir omnämnt som ett YouTube-fenomen, så att säga det. Det är ju så mycket så att man faktiskt tänker så här, det där kommer alla att genomskåda, och mycket riktigt i kommentatorsfält, det är inte så många som tycker att det där var nog bra för honom, Jönsson. Då kan man ju säga så här, ja men jag visste om det, jag skulle ge en mer trovärdighet så de skrev positivt istället, så där kommer alla att tro att han är rätt schysst egentligen, så där. För de visste att publiken skulle genomskåda det där. Så han var egentligen farlig då för dem.
för djupa staten som man aldrig pratar om. Så. Ja. Och ja, den 8 mars då kör Finland, och då samtidigt som det här drar igång då, så blir det en diskussion om Mr. Potato Head här och genusdebatten. Det kommer precis samtidigt nu här. Och nu är det ju så att säga inte så långt bort till den 8:e så. Men det kommer samtidigt. Vi kan förvänta oss rätt stora informationsmässiga händelser under de kommande dygnen. Det är alldeles säkert. Och ja, vi försöker hålla lördagarna någorlunda lite mer fria än de andra dagarna i alla fall. Och men den här veckan så tror jag att vi kan till och med nästan garantera, men helst så inte. Men lördagsgodis skulle ju kunna vara någonting den här veckan med hänsyn tagen till dagens utveckling. Där ska vi också lägga in en brasklapp. Det är så här att det inte blir gehör idag i Högsta domstolen, det betyder om möjligt ännu mindre än den förra som inte blev något. För som sagt, det vore bara för jävla jobbigt för Högsta domstolen och fullkomligt förödande för all den typen av verksamhet. Och då kan man säga så här, då ligger det också i farans riktning att man måste konstitutionellt förändra Högsta domstolens roll i det här. För Högsta domstolen i USA, den införd 1796 tror jag det är. Det är efter... Nej, eller om det var 1792 kanske. Ja, hur som helst på 1790-talet i alla fall. Och de hade så här lika lite som de som skrev författningen 1776. De hade lika liten möjlighet att bedöma informationsrörlighetsklimatet av idag, teknologiska utvecklingsklimatet. Så det är ju inte kanske helt osannolikt att man faktiskt måste göra konstitutionella förändringar i det. Sen vart den svenska, jag ska ta det också på en gång, det vart inte för 1809 som kungen blev avklädd alla juridiska befogenheter sådär. Så där var det lite sådär Hawaii-körning emellan då, och då fick vi borgarkungen och hans ja, gäng då, eller vad vi ska kalla det för. Och det är ju en sak som man ska kanske tänka på i det här också. Alltså blir det ingenting idag. Det finns ju fler också, så det är inte hela världen. Men och alla de här stämningarna från Dominion mot olika parter, de kommer också leda till att Högsta domstolen ser ut som idioter i det här. Och att Clarence Thomas går ut och säger som han gör, som vi tog upp i förra myset alltså. Som han är ju Högsta domstolsdomare, alltså kom igen liksom. Det där är lite speciellt. Det måste vi säga. Och ja, svenska boräntor, om vi pratar om svensk gnidighet då, så tar vi svenska boräntor kan stiga om marknadsräntorna i USA fortsätter öka på grund av en tilltagande oro för skenande statsskulder, säger KTH-forskaren och tidigare chefsekonomen Cecilia Hermansson. Det är ju intressant. Och vad handlar det där om då med de här skenande statsskulderna? Jo, det är ju så att om så att säga marknaden eller obligationsmarknaden inte bedömer återbetalningsförmågan som tillräckligt god, då kommer man ju så att säga kräva en högre avkastning på obligationerna. Alltså man ränta, man behöver vill ha mer ränta för att låna ut pengarna helt enkelt. Det är ju så det ser ut. Och det kan man ju, ja, så att säga, det är väl, så är det ju i marknaden då. Alltså då, de kan ju liksom, ingånget avtal är ju vad det är då i det sådär, så att, ja, vill de ha mer så, annars köper de inga obligationer. Och då innebär ju det naturligtvis då att, då är, om ingen köper de här skuldväxlarna då, och då blir det ju svårt då, så att säga, göra pengar mot dem. Då får man ju göra det i den egna centralbanken. Men det där är ju liksom att låta centralbanken svälla så där på det viset. Det är ju lite så japanskt, eller vad man ska säga. Eller klokman. Ja, eller lite nobelprisiskt. Eller stockholmsbyråkratiskt. Eller hur man nu vill uttrycka samma sak. Det finns lite olika uttryck för det där. Det har bara lite olika bäring på ingångsvärdena. Och
när då obligationsmarknaden, som är då kärnan i det valutafinansiella systemet, det är alltså mest seniora kapitalet i bankerna, när inte det går att förnya, det vill säga de har ju löptider de här obligationerna och de måste ju rullas vidare, de här gamla lånen måste lösas, och så rullar man om dem där så att säga, eller tecknar om lånen då när löptiderna är ute, och om då det krävs högre räntor, då kan man säga så här att då är det en punkt när så här räntekraven från obligationsmarknaden blir stigande, då har man ett problem. För om det är så att obligationsmarknaden fryser, då händer det grejer på valutamarknaden, FX-marknaden alltså. Fryser eller obligationsmarknaden, då är det färdig haft på nolltid. Och som alla kan se så är vi ju inte så där skit långt bort. Och att svenska boräntorna kan stiga om marknadsräntorna i USA fortsätter att öka. Ja, det får man ju säga så här, det är ju en friskrivning så det räcker att bli döver. Och så här, egentligen är det opinionsbildning åt andra hållet när man säger så där, att här har vi ju så att säga skuldmättnaden att hantera om man ser så att säga i realekonomin då. Försörjningen av den ackumulerade räntekostnaden som går sådär. Det kan man ju absolut hålla med om. Men problemet är ju lite grann så här att det finns ju en koppling, därför att kärnprimärkapitalet i banken måste ändå stå i en viss relation till exponeringen, alltså kreditexponeringen. Och det där går inte ihop då, helt enkelt. Men att man säger att de kan stiga, det kan man ju hypotetiskt säga att de kan, men konsekvensen av att höja dem då, om bankerna gör det, den blir inte särskilt lycklig för banken själv, så det kommer inte att hända. Men man väljer att så att säga, det man säger här egentligen, så en tilltagande oro för skenande statsskulder, det kan man ju säga är liksom själva kvintessansen av de där raderna. Det här smickret eller så sminket som man sätter på först där och säger att ja, på grund av en tilltagande oro, nej. Ja, för de som inte begriper det här, då är det ju naturligtvis, då kan man ju vidlyftigt tolka det till att det skulle kunna vara så. Men annars kan man faktiskt inte göra det. Alltså den mekaniska kopplingen mellan så att säga de här delarna, det är ju som inte, den är inte jättestark då, om man säger som så. Det kanske vi har klarat ut, men det finns lite artiklar till och med i Svenska Dagbladet om det där faktiskt. Så det är väl som det är. När man kommer till det här immaterialrättsmonopolet, vi hoppar tillbaka lite igen, så tar vi Indien. Och just för det är ju lite på tapeten med Greta och de här vetebönderna. Och som sagt, det här är alltså samma lilla gäng då, alltså IG Farben-gänget där. Och på något vis så har alltid det varit så att det har inte varit något mycket och på det viset. Det är ingen inblandning speciellt därifrån Sverige, och IG Farben drev ju inte Auschwitz-Monowitz och sådär. Alltså, det var absolut inte. Och patenter från IG Farben, de låg väl framförallt inte heller i Sverige, och det var ju kanske framförallt inte någon som hette von Knirem som hade hand om den där administrationen på 20-talet eller så. Inte alls kanske, eller nej. Ja, och lite längre fram också ändå. Så det, men det sitter inte ihop eller så. Nej, det gör ju inte det. Och det var ju förargligt. På tal om statsoffentliga utredningar 99:20, så var väl den här Swedbanksordföranden, va? Hade inte han en finger med i den där också förresten? Ja, och när vi ändå har dem på tråden så höll jag på att säga att då tänkte jag säga att det fanns de här, ja, sådana här människor från Forum för levande historia som har uppenbarligt ägna sig åt sånt som är moraliskt tvivelaktigt. Någon Henrik eller så. Till exempel. Och så håller det här på. Hur som helst, Indien är ju juvelen i kronan. Det var juvelen i kronan. Det här är ju alltså ett ställe där Ericsson var inne på 1890-talet. Alltså redan.
Så där har det inte sagt så mycket genom åren. Och Indien har varit lite sådär, lite kanonaffärer, Rotum då och familjen Gandhi, kopplingarna till Sydafrika, införandet av kommunismen, Rajiv Palmedutt där och sådär. Ja. Och ja, det går att sy ihop snabbt och enkelt och så vidare. Det kommer ju fler föreläsningar också förhoppningsvis här när det här släpper det här spektaklet. I andra sammanhang så kan vi väl säga så här att den fjärde så lär det ska bli lite stökigt. I alla fall då kommer det att bli, eller det är datum som finns nämnt i de här sammanhangen när armeniska, eller så att säga, generalstaben har begärt premiärministerns avgång i det här. Och ja, det är ju intressant i att i de här tiderna när det ser ut som det gör i Myanmar och det ser ut som det gör i USA och nu ser det tydligen ut så i Armenien också, och för att koppla på lite på det där då kan man ju säga, för det håller ju på att blåsa upp då i Mellanöstern naturligtvis. Och ja, ni har väl sett ungefär hur det ser ut då, att det måste vara Iran som ligger bakom, och nu bombar man i Syrien igen, vilket i sig då är givetvis beroende på då, men det kommer vi tillbaka till då, att ja, det har naturligtvis dubbla syften. Dels ska man eliminera de här utbildade CIA-utbildade miliserna, och dels ska man skapa mer opinion för att dra hem trupperna, och det blir liksom vad effekterna blir när Joe Biden gör sådär och så. Ja, och men folk kanske missar liksom själva nyanserna i det här. Hur som helst, det blir en genusdag att minnas, skriver vi då då. Ja, och då är det väl risken då att det händer en massa saker den här åttonde då då. Och ja, förbindelserna mellan Armenien och Iran har, är ju väldigt tajta då då, så där det är bilaterala förbindelser de emellan. Och trots religiösa och ideologiska skillnader förblir förbindelserna mellan Armenien och Islamiska republiken Iran hjärtliga. Och Armenien och Iran är strategiska partner. Det är väldigt tajt däremellan alltså. Och ja, det vore ju, eller rätt sagt, det är ju synd då att Qasem Soleimani inte lever längre utan att han blev ihjälbombad av Donald Trump då. Och ja, det var ju synd. Vi får nöja oss med, kanske få höra lite om Khashoggi idag, sådär, kanske. Men ja, vem vet vad det här är för något. De kanske trivs i sin himmel eller var de nu befinner sig. Så, det är, blir en dag att minnas. Den här åttonde ser ut som. Men sen behöver det ju inte vara strikt på dagen, så där, det är inte frågan om det är på, det är inte där det ligger, utan det beror ju på så många omvärldsparametrar va? Så att, men nu snackar vi dygn hit eller dygn dit. Vi snackar liksom inte månader och veckor och såna här grejer, utan nu börjar det tajta till sig. Och som sagt, inte bara underlivsporslinets finansekonomiska historia kommer att hamna ljus i verkligheten. Det kommer finnas en och annan kongressledamot och en och annan senator som också sitter lite snett till. Det är väl anmärkningsvärt kan man väl säga när Lindsey Graham säger att I don't think Joe Biden's in charge. Nej. Om han inte anser att Joe Biden är president, då har han i alla fall uttryckt sig tidigare om att det har inte påvisats något valfusk. Så ska vi ta en på orden utifrån vad han har sagt tidigare, och han är ju faktiskt en rätt så väl förfaren jurist och vet i alla fall att han måste hålla en viss konsekvens i sina resonemang, eller måste vara konsekvent i resonemanget ska man säga. Och när han säger så att han inte tror att Joe Biden är in charge. Ja, att han inte är in charge för den dömande delen av maktdelningsprincipen, det tror jag nästan alla fattar ändå liksom. Att han inte heller är in charge över den lagstiftande delen,
Det tror jag faktiskt också väldigt många fattar. Och nu blev det säkert några fler som förstod att det är så faktiskt. Han är ju faktiskt den verkställande delens chef. Tillika överbefälhavare över den militära delen som står utanför det här. Var han ju. Eller det var Donald Trump. Men nu är uppenbarligen inte Joe Biden in charge enligt Lindsey Grahams förmenande. Och då är det frågan om, vad menar han egentligen? Det kan ni ju fundera på lite grann. Och det är ju rätt så anmärkningsvärt får man nog säga. Det är ju inte den minst medialt välkände senatorn i USA faktiskt. Det är ju rätt så bra. Och som sagt, nya uppgifter om Khashoggi väntas idag. Och ja, det kommer säkert att visa sig. Khashoggi är alltså en vapenhandlarfamilj till exempel. Det kan ju vara värt att minnas kanske. Och han kan mycket om då muslimska brödraskapet och arabiska vårens framväxt. Vilka finansieringsvägar, vilka leveransvägar av vapen, hur logistiken har skötts och så vidare. Givetvis så vet han det. Och ja, med det sagt så kan vi väl också vara rätt så förvissade om att med avseende på utvecklingen kring Hillary Clintons hantering av sina e-mail och Hillary Clintons förehavanden i samband med Benghazi och tillsammans med Barack Obama, så kan vi nog tänka oss att det finns rätt så goda hållhaksmöjligheter som skulle kunna få Khashoggi att samarbeta. Och då var det synd att de inte hann göra då innan ondsinte Mohammed bin Salman lyckades då mörda honom på ett mycket skickligt sätt, vis så att inga rester stod att återfinna i det här. Och det berodde på att man hade målat om till och med lokalen. Så fiffigt. Ja, så kan man göra också där om man vill göra det lite roligt kanske. För de som ser kan man ju tänka sig. Och det är ju kanske intressant nu här. Men som sagt, det blir vad det blir. Och det här kommer ju samtidigt. Faktiskt intressant också. Och Joe Biden har inget befäl i de här sammanhangen. Nej, det är ju som det är då i så fall. Han är inte chef för en verkställande, enligt Lindsey Graham. Han är uppenbarligen inte chef för varken en lagstiftande eller dömande. Så då frågar jag, vad fan gör Karn egentligen? Det är ju mycket speciellt. Kommendera militär, det tror jag inte är så aktuellt. Även om det kanske, så att säga, ja, framställs så. Här hemma har vi då lite mer exponering på gång. Expobankirens nya svåra nederlag, skriver en publikation som vi normalt sett inte, så att säga, följer så mycket. Men ja, det må ju vara som det är med det. Det gäller alltså Gabriel Urwitz och Robert Weil då, det här. Och sopporna kring dem, de är ju inte exakt obetydliga. Och kopplingarna till Expo är långt större än obetydliga, skulle man väl kunna säga lite lätt. Om någon undrar varför Expo har en idé om mig i. Därför går det extra snabbt då när det blir så, ringer på den tutan. Och det beror väl kanske inte till någon liten del på att det finns en massa annan bakgrund i de här sammanhangen som jag är helt övertygad om att de här herrarna inte alls är intresserade om de kommer upp i ljuset av verkligheten nu. Det är helt säkert faktiskt. Och det här sitter ihop med rätt stora andra härver som de här herrarna har varit inblandade i också. Det är de som är liksom själva knutpunkten i det där. De har en del att vänta, helt säkert. Det är alldeles, alldeles säkert. Och ja, ljuset från verkligheten är det, och det är obenhörligt. Så är det. Det går naturligtvis att be om ursäkt och göra rätt. Och försöka göra rätt. Men då måste man ju faktiskt göra det också. Det är ju inte mer än så i den här världen. Och ja, jag har en känsla av att det kan nog vara lite för mycket. Det är nog inte så att vi känner till
allting, om vi säger som så. Även om vi känner till en hel massa som kanske inte andra känner till i de här sammanhangen. Hur som helst, USA bombar Syrien i alla fall. Här hemma är det ju alltså expofinansiering och så vidare. Kopplingarna, det går in till Daniel Sachs och så vidare. Så är det i knät på Wallenberg igen det här. Och det här handlar om Gota härvan, det handlar om Truster härvan, det handlar om bla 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 bla. Liksom Arlandarånen och det finns hur mycket som helst. Ja, och så de här på ett eller annat sätt har funnits i bakgrunden av på något märkligt vis. Det är ju inte så bra. För dem kanske. Det är väl så med det här med bombningarna av Syrien. Det innebär ju nog naturligtvis att hela världen skriker. Vad fan liksom, kan inte bomba i Syrien nu här, Joe? Alltså, det går inte. Du måste dras ur det där skiten alltså. Ja, men det, då är det så här att man bombar alltså en milis utbildad och utrustad av CIA med... Ja, understöd av tidigare delar av Pentagon då. Det är liksom den milisen som man så att säga, gett sig på. Och det kan ju ingen gnälla på Donald Trump om att man gör alltså. Det är ju Joe som får ta smällen här nu. Ja, underlivsporslinet får ta all skit. Nu har någon skitit i bidén här helt enkelt. Och då är det ju så här att när det gäller den här Chris Miller och vad han företog sig som så att säga, sista insats som chef för Pentagon eller försvarsminister då, eller ställföreträdare då, operativ då. Han tyckte ju då det här med logistiska understöd från Pentagon till CIA, det drogs in alltså av någon anledning så, och sen blev det en massa rockader i det där, och ja, det är väl vad det ser ut som nu. Det är stora brytningar i luften. Vi la upp en bild om ja, penningmängden sådär, och ja, jag vet inte. Nu har vi lagt upp en exponentialfunktion. Det här ser mer inte ut, så ens ut som en hockeyklubba alltså. Det är nog helt, jag vet inte vad. Det är en rät vinkel eller plötsligt på runt 20 där. Mm. Ja, men vad fan. I alla fall, det ser lovande ut, helt säkert. Det kommer gå jättebra med det här systemet hur länge som helst. Eller också gör vi någonting åt det och slipper vad som kommer då annars. Det är vad det är. Men det gäller ju som sagt att folk ska förstå varför vi måste göra som vi gör också. Det är jättebra att det kommer fram de här historierna med transgender-varianter med små barn som... Ja, så att säga, ska iklä sexuella roller som är, alltså, ja, dåligt omdöme bland vuxna människor som håller på så där. Det är helt, det där är bara motbjudande alltså. Och möjligen är väl den här transgender-nomineringen då, eller kvinnan, eller hennet, eller vad man nu ska kalla det för då, just ägnad att skapa det intryck hon faktiskt ger. Alltså det, ja, det är svårt att se det på något annat vis. Alltså. Det är ett klockrent exempel på det. Over the top retorik helt enkelt. Och ja, det gäller de här barnen i så där, Texas- ensamkommande barnen, det är ju rätt många alltså. Och det reser sig ovillkorligen en fråga i det här då. Hur har de här barnen egentligen kommit dit utan föräldrarna? Det är väl inte så att det är sådana här barntraffickingligor som håller på med det där, och att man tidigare då har använt sådana här adoptionsgrejer då som argument för att ta in de här, och sen har man använt de här barnen till helt andra saker. Skulle det kunna vara så också dessutom? Det får vi hoppas att det inte är. Men det lär ju visa sig om det är så. Och ja, vi ska inte bli förvånade om att det visar sig, när det visar sig att det har till inte ringa delar varit på det viset. Och om vi ska säga så här. Statistiken kring den här typen av hantering,
den har nog varit föremål för en ganska massage och frisering. Det är nog bra att tänka på det också faktiskt. Ja, ja. Kongresspolisen säger att det är nytt hot mot Kapitolium. Och ja, och det är naturligtvis därför viktigt att man behåller de här omfattande säkerhetsarrangemangen kring Kapitolium. Då. Det är ju viktigt då naturligtvis. Så den här måste då, ja precis, måste hålla på minst en bit in i mars alltså, och så vidare och så vidare. Så här. Och det är flaggas hit och dit. Det är bara en sak som är lite tråkig med allt det där. Det är att det finns YouTube-klipp från Washington och Vita huset, runt Vita huset där. Där man plockar ner staketer och det finns inte många soldater kvar. Och ändå skriver då Dagens Industri så här. Det var ju konstigt. Varför gör de det? Man skulle kunna säga så här, det ser ut som de begår. Ja, trovärdighetsmässig harkiri, helt enkelt. Och det kan man väl säga att i någon mån så har du medverkat till opinionsbildningen kring presidentval. Och skulle det visa sig ha varit så att de har påverkat i en omfattning som kan bedömas som brott mot den amerikanska konstitutionen, då är det ju så att det kommer ju, så att säga, den amerikanska rättsapparaten kommer att hävda överhanden. Och är det så att Sverige inte har någon idé att gå med på det, så finns det ju, som sagt, det finns ju alltid Swedbank eller sånt som man kan, och Erik, alltså det är liksom inte riktigt läge nu alltså. Nu är det hela spelet som gäller. Och ja, man kan väl säga så här, jag tror inte att möjligheterna för Dagens Industri att hålla emot om amerikanska justitiedepartementet säger nu är det så här, då är det nog bara att göra som man blir tillsagd helt enkelt. Och det stacklet är nog rätt stramt redan nu. Det är ju jätteroligt att se att man är så ledsna på Svenska Dagbladet. Det glädjer oss faktiskt. Man behöver vara ledsen. Man behöver lida ordentligt på Svenska Dagbladet. Man är, alltså, den uppenbara avsaknaden av vidstom. Alltså, det är det enda som kan bringa saker till rätta när det är på det här viset. Det är lidande. Rikligt med lidande är det också för Svenska Dagbladets vidkommande. Man har lidit av en visdomsbrist nu under lång tid som är alldeles för påtaglig för det ska vara trevligt för den svenska befolkningen. Det är jättebra. Det är som en slags brytpunkt faktiskt. Det är tänka sig att den lyckade måste ha inneburit att underlivsporslinet vann. Numera är den lika försvunnen som den svenska befolkningens medvetna medvetenhet. Det är som det vore en slags brytpunkt i tillvaron. Så är det ju. Nu kommer vi precis i den punkten här där den breda massan kommer att... Nu är det pinsamt att stå och hålla på Joe Biden. Kanske inte en så djupsinnig analys om varför, men många kommer tycka nu att det här blir inte alls bra alltså. Jag tänker inte stå och hålla på det där. Det här är klart torsk på den sidan. Som sagt, narkotika är en fråga som kommer komma upp och där ska ni tänka på det här med vad, så att säga, hur prisbildningen går till och de här prisbildande Carnegie-baserade straffsatserna, vad händer om de försvinner egentligen med narkotikamarknaden? I USA finns det här Maricopa County, där är det enormt mycket teknisk bevisning som helt plötsligt bara dyker upp. Det gör ingenting bättre eller lättare för den högsta domstolen idag när de ska fatta beslut. Men som sagt, finns det mer att röka ut, finns det ytterligare växlar att dra och så vidare, så kommer de att dras. Det här kommer inte gå först på sista versen. Och det är meningen att det ska vara så. Man har planerat det här väldigt noga. Det är inte så att man inte visste de här sakerna man håller fram nu. Det visste man redan innan. Man har övervakat det här i realtid, helt 100% säkert, så är det så. Och ja, det är väl inte så oväntat att Moskva fördömer amerikanska luftangreppen i Syrien och begär respekt då för den här arabiska republikens suveränitet. Vad ska stackars Joe göra?
Ja, man kan väl tänka sig att jag tycker att det här är ju ett brev på posten, det tycker jag ju naturligtvis. Men i alla fall, så ett brev på posten, och nu kan ju till och med Joe då kanske, eller underlivsporslinet, svara med en tonlägeshöjning mot Ryssland genom en framgruppering i Sverige. Och vips, där kom den. Han måste ju svara på det här, ryska tonlägeshöjningen. Nanana. Jag måste kunna gruppera för anfall i Sverige. Vad ska man ska mustanten säga? Me too. Nej, det går inte. Ja, det blir ju sådär va, kan man säga. Ska Sverige protestera? Vänta nu här. Vi har kanske problem med Ericsson i Texas. Har vi något problem med Ericsson på något mer ställe? Ja, det har vi. Vad gör vi då liksom? Och Swedbank och SEB-banken har vi också problem med här. Jaha. Och tänk om SEB faktiskt bara har haft Swedbank som bulvanbank för all den här penningtvätten och så vidare. Och de här mutorna som har gått hit och dit överallt också. Hur har de kört sig egentligen? Alltså, har vi kört dem också genom Swedbank? Faktiskt. Fast det är uppenbart vi som har mutat. Varför har inte vi kört dem i vår egen bank om vi trodde det var rätt? Eller? Har vi satt det där i system? Använder Swedbank som bulvanbank? Tänk om någon kommer på att fråga Fiskögat om de här sakerna. Alltså Nyberg på Telia. Ja. Och så vidare. Det där är ju vad det är. Och det är ju lite roligt. Och i Myanmar så är det naturligtvis stökigt. Men de här utländska interferenserna som håller igång den här konflikten nu alltså, de har inte så där jättestor uthållighet i och med att man har gränsat av det här. Nu ska jag säga de bråkiga krafterna, eller så att säga de som underhåller konflikten, de konfliktunderhållande krafterna, nu ska ju de så att säga leva på egen näring här, och det kommer inte att ta så lång tid, så tröttar de på det helt enkelt. Utan en George Soros-figur som, ja, jag höll på att säga Gabriel Lurvis, men i alla fall, han jämförs med det. Och ja, nu är det vad det är, och det kommer att bli vad det blir. Och det är väl bara att konstatera att Google får börja betala Indien också för säkerhets skull. Här tycker de ska ha 85% i annonsintäkter från techjättarna där. Så det är liksom på alla plan. Helt säkert. Ja, mina vänner, det där blev ju inte så där kort så det störde naturligtvis. Det kan man ju inte påstå. Och ja, vi får väl se vad som händer under dagen. Och hörs vi inte förr så hörs vi på måndag igen då. Och med det så återigen tack för allt ni gör. Tack för att ni delar och följer, och sina lilla vänner gör detsamma, och att ni stöder med gåvor på Swish och Patreon, och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och nu sätter vi en jävla fart på det här, för nu är det liksom, nu är det upplopp på banan. Så, nu är det målgång. Nu gäller det att ta upp tempot i det sista, faktiskt. Ja, mina damer och herrar, en riktigt trevlig fredag på er, vill jag bara säga.